Nu ska vi tala om komposantuppdelning. Och för att förstå komposantuppdelning behöver vi först förstå vektoraddition. Och vi ska visa hur det fungerar på två olika sätt. Vi börjar med geometrisk addition av vektorer. Och det gör man med en så kallad parallellförflyttning eller parallellogrammetoden. Det finns många olika namn för detta. Så att jag ritar upp dem i alla fall. Så har vi valt två vektorer så här. Där och där. Nu ska vi addera de här vektorerna med hjälp av vektoraddition. Addera. Och hur gör man då detta? Man kan tänka att det här är kan vara en hastighet i en viss riktning med en viss fart. Och det är en hastighet i en viss riktning med en viss fart. Eller så kan man se det som accelerationer eller krafter. Det finns många olika sätt att tolka de här på. Men kommer inte lägga in så mycket tolkning i det här nu, utan bara att vi studerar hur vektorer kan adderas helt enkelt. Och sen gäller ju samma princip för alla typer av vektorer, vare sig det är en hastighet, en acceleration eller en kraft. Och principen som gäller som följande, att vi kan flytta vektorer. För definitionen av en vektor är mängden av alla lika långa och lika riktade sträckor. Så om jag tar den här vektorn och flyttar den hit bort så är det fortfarande samma vektor. Så att det skiljer sig ingenting om jag flyttar dem. Så jag gör det att jag kopierar den här. Och så placerar jag den här vektorns startpunkten i den vektorns slutpunkt. Och då får vi ungefär något sånt här. Så. Och då kan man fråga sig, hur ska vi använda det här för att få additionen nu då? Nu tittar vi på första startpunkten till första slutpunkten som är första startpunkten eller andra startpunkten till andra slutpunkten. Och så drar vi från den första startpunkten till den sista slutpunkten. Här har vi summan då. Så om vi kallar det här A1 och det här kallar vi A2. Har vi vektorn A1 här. Summan av de här två kan vi kalla A-res. Och det är den vi ser här. A-res, det är resultanten. Och resultant betyder helt enkelt summa. Men när man pratar om resultant så vet man att det är vektor. Så det här är ett geometriskt sätt att illustrera hur vektoraddition fungerar då. Ett sätt om vi har vektorer på koordinatform, vilket vi inte så ofta kommer ha nu i fysikkurserna på gymnasiet. Men om vi har det så adderar man dem så här. Låt säga att vi kan beskriva den här vektorn. Så här, den har ett i-värde. Låt säga att den är 5 och så har den ett x-värde som är -2. Så tittar vi på den här vektorn. Den ser ut att vara, man tänker för övrigt att det här är origo. Så hittar man vektorn, tänker att det är origo. Så går vi två steg ner dit ungefär va. Det ser ut att vara -2 och i x-led kanske tre steg. Då vet vi att A1, den är -2, 5. Och A2, det är vektorn 3, -2. Och när vi adderar de här två vektorerna så tar vi bara x-värdet med x-värdet och y-värdet med y-värdet. Så då får vi A-res -2 plus 3, vilket är 1. Och 5 minus 2 är 3, så den är tydligen 1, 3. Då kan man titta om det ser rimligt ut på våra resultat här. Det betyder att vi ska gå ett steg i x-led. Ser ganska rimligt ut, ett steg. Och så ska det tydligen då vara tre steg upp i y-led. Så den är 3 och den är 1 här nere. Ett steg dit och tre steg upp och det känns ju hyfsat rimligt. Tänk nu på att den här metoden är ungefärlig också. Här är ju ett mer exakt sätt att beskriva det på dem. Så här har vi vektoraddition när vi har vektorn i koordinatform. Vad har detta med komposantuppdelning nu att göra? Jo, komposantuppdelning är lite som att göra baklänges kan man tänka. Istället för att vi tittar på resultanten så kan vi alltid dela upp en resultant eller vilken vektor vi vill då egentligen. Kan vi betrakta som additionen av två vektorer. Och det är det som är komposantuppdelningen. Och en analogi till det. Det är analogt med att göra så här. Om vi har 5 så skriver vi det som 2 plus 3. Nu har jag komposantuppdelat talet 5. Man talar inte om komposantuppdelning när vi bara har sådana här riktningslösa skalärer. Så det är bara en storlek 5 och så blir den 2 och 3. Nu ska vi titta på komposantuppdelningen.
Då gör vi faktiskt så här att jag gör så att jag tar en uppgift från vår gamla mattebok. Matte 1. För den tyckte jag var extra check. Den handlar ju faktiskt om fysik där också. Och det här, de här uppgifterna löser man ganska enkelt genom att förstå hur komposantuppdelning fungerar då. Här har vi den snart. Ska vi se här. Här. Den här hade vi i vår planering när vi läste matte 1 också. Och det är den där uppgiften. 7341. Jag ska försöka rita upp det exemplet här. Kommer de göra det med krafter? Ylva och Axel drar en vagn med varsitt rep och med olika kraft. Hur stor kraft kommer att verka rakt fram? Och för att simplifiera den så tänker vi oss att vi har en punkt där. Och så drar vi en kraft dit och den hade storleken 120. Så tänker vi oss att vi har en y-axel här och en x-axel här. Och så vet vi att vinkeln däremellan var 27 grader. Sen hade vi en annan kraft som var riktad hitåt. Den var lite större. Den kraften hade storleken 135 newton. Vi kan skriva enheten också, newton. S-enheten för kraft. Och den var 21 grader. Från den här axeln. Och nu frågar de hur stor kraft kommer att verka rakt fram. De frågar vilken kraft kommer vara i den riktningen. Vi kan ju tänka oss att nu, vi kommer ju få någon kraft i den slash den riktningen. Men jag ser ju här med en gång att den måste ju vara riktad hitåt någonstans. Eftersom vi har en kraft ditåt och ditåt så bör det vara hitåt. Sen är det inte säkert att vi får en kraft som är riktad uppåt eller neråt. Men vi kommer ju få någon typ av kraft upp eller ner. Den kanske är 0, den kanske är plus 5 eller den kanske är minus 3. Det är svårt att se det än. Det beror på lite vilka vinklar vi har här. Här har den varit vinklad mycket mer uppåt, låt säga. Vinklad så uppåt, den där 120 newton. Då hade vi, kunnat veta att vi kommer få en kraft uppåt då. Så vi ska komposantuppdela i x-led och y-led. Kallar vi den i och så kallar vi den x. För det fiffiga med detta nu är att om när vi komposantuppdelar den här kraften i x och y-led. Och komposantuppdelar den kraften i x och y-led. Då har ju de samma riktning. Då är det bara att addera eller subtrahera dem beroende på om de har samma eller antiparallell riktning. Det vill säga motsatt riktning. Men vi väljer att tolka dit som positivt och dit som positivt. Så ska vi se vad vi får ut av detta nu då. Så det vi undrar egentligen är att vi vill komposantuppdela. Vi börjar med den här vektorn. Vi vill alltså veta hur lång den där biten är till den där vektorn. Så då säger vi komposantuppdelning av, kallar den här vektorn någonting, av f1 i x-led. Vi bryr oss bara om den i x-led nu. Och den kan vi då kalla f1x. Så vet vi att det är vår första vektor. Så då behöver inte vi kalla det en vektor längre, för då har vi redan beskrivit vilket led det är idag. Det bara, kan vi se det som ett tal bara. Och det här gör vi med hjälp av trigonometri. Och vi vill ju studera den närliggande kateten här. Hypotenusan vet vi 120 och den närliggande kateten vet vi inte. Så den kallar vi fx. Men hypotenusan känner vi till och vinkeln känner vi till. Så vi använder cosinus 27 grader. För cosinus säger ju att det är närliggande genom hypotenusan. Och närliggande i detta fallet var ju det vi kallar fx. Och hypotenusan är 120. Vi löser ekvationen så löser vi ut fx. Och då får vi att 120 cosinus 27 grader är lika med fx. Kom just på att jag sket i det jag sa från början. Så jag kommer inte att göra några exempel här, men det gjorde jag ju efter detta i alla fall. Men det spelar ingen roll, det här blir skitbra. Så, här har vi fx. Nu har vi komposantuppdelat den i x-led. Vi behöver inte bry oss om y-led nu, för att de frågar inte någonting om y-led. De frågar bara vilken kraft som verkar rakt fram. Och då menar de i den led. Vi gör nu samma sak med den andra kraften, den 135 newton här. Den kan vi kalla F2. Och vi vill hitta F2
F2 i, nej inte Y-led. Vi letar F2 i X-led. Så då gör vi exakt samma princip som tidigare. Vi använder cosinus 21 grader. Och cosinus 21 grader, det måste ju vara... De här är ju rätvinkliga för övrigt. Cosinus 21 grader måste ju vara den närliggande, så jag hela vägen hit ut. Den biten. Dividerat med hypotenusan. För cosinus säger att det är närliggande genom hypotenusan. Och den närliggande känner vi inte till. Så... Oh, jag la till f1x här också, för det blir fel annars. Så kallar vi den f2x dividerat med hypotenusan som är 135. Och vi vill ju inte veta vad f2x genom 135 är, utan vi vill ju veta vad den är bara. Så då multiplicerar vi med 135 på båda sidor. Så har vi cosinus 21 grader är lika med f2x. Nu kommer det fiffiga in här då. Eftersom den där har samma riktning som den där, så kan vi bara addera dem rakt av. Då kan vi skriva in det på miniräknaren här. Då tar vi 120 cosinus 27 plus 135 cosinus 21. Ska vi kolla att vi har ställt in det på grader också. Där ska vi ha det. Nu är det inställt på grader. För tar vi radian här så blir det konstigt om man använder grader. Trots att radian är s-enheten för vinkelfält. Men det har inte lärt oss radian än, så vi kör på grader. Då får vi 232. Så då kan vi tänka svar då. De frågade hur stor kraft kommer verka i den ledden. Så tittar vi bara på x-komposanten av den plus x-komposanten av den här vektorn. Så vi bara adderar x-komposanten av dem. Då får vi svaret 232,95 som vi skriver som hur många värdesiffror har vi här? Vi har två värdesiffror där. Här har vi två eller tre. Så två är det minsta antalet, så svarar vi med två. Svarar vi det som 230 newton. Där har vi det. Toppen. Nu har vi komposantuppdelat den. Och ja, det här kan vara värdefullt för att addera vektorer. Om vi nu skulle vilja göra uppgiften lite mer komplex, så kan man också titta vad komposanten y-led ska vara. Och så adderar man eller subtraherar den beroende vilken riktning de kommer i. De kommer ju få olika riktning. Y-ledskomposanten till den kommer ju vara neråt. Y-ledskomposanten för den kommer vara uppåt. Så då tittar man på skillnaden mellan de två. Så kanske vi får, nu vet jag inte, låtsas att vi får en liten vektor upp hit. Och då, summan av detta då får vi en liten vektor upp dit och så får vi en vektor hit. Och den var 230 och vi vet ju inte vad den är än, så vi kan kalla den i bara. Och så plussar man de två, precis som vanligt här. Att vi lägger ihop dem dit så får vi summan hit va. Och då vet vi att den är i lång här också. Och om vi vet den och vet den, då vet vi också den här va. Så kan man göra för att addera den med den. Att man delar upp dem i komposanter först. Det är hela principen med komposantuppdelning av vektorer. Så att, nej jag gör det. Vi gör det istället. Jag tänker inte lämna det här till slumpen, det vill jag inte. Men vi genomför det, det kommer bli skitbra. Ska vi se här, då ska jag försöka uppe den här sidan samtidigt så vi slipper bläddra mellan massa papper. Lägger vi den så där. Och så gör vi det. Vi räknar ut vad den blir i y-led här också, trots att uppgiften inte sa det. Då vill vi veta hur lång den där är. Och så vill vi veta den också. Så vi börjar med den här uppe och då ska vi hitta f1i. Det vill säga y-komposanten av f1. Och då använder vi sinus istället, för det är motstående genom hypotenusan. Så f1i måste vara lika med 120 gånger sinus 27 grader. Nu är jag så snabb här att jag redan löste den ekvationen, för jag vet att sinus 27 är ju den delat på den, men jag löste ekvationen med en gång. Och är ni osäkra på detta och skriver upp det så här direkt, så gör inte det. Tänk på definitionen av sinus och cosinus direkt och så löser vi ekvationen sen. Det är rekommenderat, speciellt om man känner sig osäker. Men om man är säker på detta så gör vi så.
Men annars, var aldrig latare än vad vi är duktiga. Det var väl ett problem jag hade i gymnasiet, jag var alldeles för lat. Jag försökte direkt räkna ut allting i huvudet och så, men det är ingen bra idé, inte om det blir fel hela tiden. Nu då tittar vi på den andra här. Det är ju den biten här. Y komposanten av F2. Så vi tittar på F2y. Den måste ju vara då 135 sinus 21 grader. Så där. Och nu har vi y-komposanterna här, va? Vi tänker oss då att det här är ju negativ riktning neråt. Och det här är positiv riktning. Vi vet ju att den här har en negativ riktning nu då. Så att när vi ska lägga ihop de här två så måste vi subtrahera den. Då skriver vi in det på miniräknaren här. 120 sinus 27 minus 135 sinus 21. Får vi ett positivt svar här nu, då vet vi att resultanten av de här två komponenterna är uppåt. Får vi ett negativt svar här, ja, då är vi neråt. Va? Och då fick vi 6,09. Så det var rätt som jag trodde från början. Den var riktad uppåt här. Och den var ganska liten, den var bara 6 newton. Så att nu vet vi att det ser ut så här. Där har vi 6 och här har vi 230. Låt säga nu att vi vill hitta summan av de här två vektorerna. Då summerar vi de här komposanterna nu. Och nu när de är vinkelräta här, då är det hyfsat enkelt. Vi kan tänka att vi parallellförflyttar den vektorn dit. Den kommer här. 6 lång. Och så kommer resultanten vara den här vektorn. Däremellan. Och längden av den här nu är inte speciellt svår att hitta. Vi kanske också ska hitta vinkeln här emellan. Och eftersom vi vet motstående katet som är 6 och närliggande så kan vi använda tangens. Så den här vinkeln kallar vi V. Tangens av V är lika med motstående katet genom närliggande katet som är 230. Så gör vi arctan på båda sidor för att ta bort tangens. Och då måste vi ha arctan här också. Så då får att vinkeln V är arctangens 6 genom 230. Knappar vi in det här på miniräknaren också. Så skriver vi att arctangens 6 genom 230. Det är lika med 1,49. Det känns rimligt. Den här vinkeln borde vara ganska liten. Så den är ungefär 1,5 grader stor. Där har vi den vinkeln. Men nu vill vi veta hur stor den här vektorn är också. Den bör ju vara större än 230. Kanske 231 eller något sånt där. Kanske 232. Inte mer än det. Det tror jag inte. Men det är ganska enkelt att hitta. Nu är det bara att veta storleken av den vektorn. Och då kan man använda Pythagoras sats. Eller helt enkelt absolutbeloppet av vektorn. Men det blir ju samma sak. Så om vi tar den uppe till 2 plus den uppe till 2. Då vet vi hur den där uppe till 2. Men vi vill ju inte veta vad den är uppe till 2, så vi måste ta roten ur allt då. Och nu kallar vi den här vektorn, vi kallar den för f-res. Så f-res i det allmänna fallet. F-res i det allmänna fallet skulle ges av roten ur x-komposanten i kvadrat plus y-komposanten i kvadrat. När vi har en kraft här då. Och då får vi att f res är lika med roten ur x-komposanten som är 230 kvadrat plus y-komposanten som är 6 i kvadrat. Nu ska man egentligen inte avrunda innan uppgiften är klar så här, men det skit i det. Det spelar inte så jävla stor roll. Bara man ser vad vi håller på med här liksom. Men däremot kan man väl ta hänsyn till, för det kan hända att man får mycket följdfel sen. När man börjar räkna med i längre uppgifter och man har flera uträkningar och så. Var inte så dum som jag är och avrunda här. Var inte så lat. Utan man kan svara avrundat men spara ändå den riktiga siffran. Den här var ju inte exakt 6. Den var ju någonting annat. Så den var lite mer än 6. Den var 6,09. Så använd gärna dem. Men vi gör väl det i uträkningen nu då, i alla fall. Så att det blir hyfsat rätt här. Ska vi se här. Då tar vi den där. Roten ur 932,954, det räcker så. Uppe till 2 plus 6,0992. 1,8 blir som 2 i kvadrat. Här är ju
väldigt många värdesiffror nu. Och så får vi det där svaret då. 233,03. Då svarar vi då. Svar. Men det var vår FRS. Resultanten. Och då hade vi två värdesiffror från början, så då svarar vi med två värdesiffror här. Då blir det ju faktiskt samma här. Det blir 230, det påverkar ingenting. 230 newton, två värdesiffror. Så då var ju faktiskt, eftersom vi inte vet så himla exakt då, så vi bara fick två värdesiffror, så är ju faktiskt summan av x-komposanterna lika stor som den. Och det var ju för att den här var så liten då. Så det här är ett fiffigt sätt hur vi kan addera vektorer på. Och det här kanske är det enda sättet vi behöver kunna nu på gymnasiet. Det här sättet, när man skriver dem mer på sådana här koordinatform, kommer visa sig vara ganska effektivt när vi har lite större, och synnerhet när man pratar om tre dimensioner och så, för att sorta alla koll på allting utantill då. Men här har vi svaret på den, och det här var det jag ville säga om komposantuppdelning. Och så har jag en liten fråga också. Ska vi se här. Vem är det där? Skriv gärna i kommentarsfältet. Hej då!